Höjden Y centimeter av en planta kan under en växtperiod beskrivas med formen Y är lika med 4,5. Addera med 0,5 X där X är tiden i dygn efter planteringen. Eller plantering. Hur hög var plantan när den planterades vid tiden X är lika med 0. Det betyder är att vi pratar om den här världen. Så Vi pratar om 4,5 centimeter därför vi pratar om hö, höjden. Bestäm en värde. då har vi 4,5. Så Hoppas att du ser skillnaden. m värde är bara 4,5 men i A vi pratar om höjden. Hur mycket växer plantan första dygnet? Så ser du, pratar vi om den här värdet. 0,5 cm. Bestäm K-värdet, då är det 0,5. 0, kan K 0,5 skriver kanske M är 4,5.